All right, gott folk. Vi befinner oss i Göteborg. Jag är på kontoret hos JLC. Och idag ska vi köra en kalori-challenge. Jag ska möta er. Yep. Jag har sett era clips, jag har sett kommentarerna. Och du är imponerad, det vet vi. Ja, jag är imponerad. Du är nervös. Ja, men lite så, lite så. Men först var det att jag tänkte liksom, ska jag möta Jonas också? Ja. Då kan det bli jävligt svårt. Ja. Men han är inte med idag. Nej. Och det känns ändå fair, för jag tror ändå, eller vad, tror ni att jag har en chans mot det? Vi är nog sämst i Sverige när det kommer till kalori-challenge. Ja. Då har vi gått efter dina regler ju. Det kommer bli jämnt. Det kommer bli tajt säkert, ja. Ja. Men... Så det är inte så, det är inte en självklar vinst, det beror på hur hungrig du är. Men jag tror det kommer skilja kanske 700-800 kalorier. Jag tror också det. Och det är, ja. Jag typ hoppas alltså att det blir det. Det ska bli, det ska vara en match idag. Ja. Det ska bli kul som fan. Glöm inte att likea, subscribe, allt möjligt. Nu tänker jag att vi drar till någon ICA, BK Max, Donken och handlar lite kalorier. Det gör vi. Är det någon budget eller någonting, eller är det bara gå loss? Nej, gå loss, gå loss. Ja, ta mitt kort. Nej. Jo. Har vi någon plan eller? Alltså, jag vet inte. Ska vi vara så jävla strategiska? Ska vi inte bara ta det med gött? Nötter är bra, chilinötter. Ja, mycket. Och det är ju gott också. Ja. Fan vad hungrig jag är. Ja, fan vad gott. Tror du vi har en chans eller? Nej. Santels rekord är typ 8000 kalorier på en timme. Ditt och mitt rekord är ju 6000 tillsammans på en timme. Men jag tror vi kommer äta mer idag. För så jävla hungrig. Du vet att jag har ätit mycket mer det senaste. Ja, du har det. Jag kan äta mer. Ja. Det här är ju det bästa jobbet. Man kan bara ta det man är lite sugen på. Det här blir jag väldigt sugen på. Kalle, det är ju 1000 kalorier i den här. Är det? Det är mer än 1000. Det är bullar. Ja. Ja, det är ju mer än 1000. Ja. Det har jag inte Sampe koll på att man ska käka gifflar. Nej, jävla nog. Jävla kalorinog för fan. Hur mycket är det i ölkorv? Jag kan ju käka 10 ölkorvar lätt. Ska du verkligen käka ölkorv på kontoret? Ja. Cabanos. 450 kalorier per 100 gram. Ja. Och det är 50 gram i den här. Jag tar några stycken ifall att. Fan vad det kommer lukta skit på. 225 per korv. Det är ju 1000 där alltså. Eller nötta. Ja. Oj, det var donutsyllan. Vi kör dem med socker på bara. Vi tar 4 stycken eller? Ja, men jag tänker när vi har plockat det här så kompletterar vi ju med, det mesta av kalorierna är ju BK, det är Max, det är Donken liksom. Ja. Hur mycket är det i räkost? Ska vi trycka en sån? Det är ju Stella vet du, min hund. Räkost? Ja. Nej, Milros. Jaha. Såhär, varje gång vi hanterar den ser vi så. Så plockar vi fästingen. För med mjukost? Det här sa ju, det fick vi tips från coachen att det är fruktansvärt gott och man kan alltid käka lite glass. Ja, och det har han faktiskt rätt i. Trycker du i en sån här, alltså det, klarar du det liksom? Det känns som att det tar död på dig när du är klar med den. Ja, men jag menar det, man avslutar med den. Jag tror att det är genidrag alltså. Hur mycket, vilken är godast? Jag gillar den strawberry cheesecake. Den är god också, chunky monkey med banan. Du ska ta eller? Nej, men det är 1000 i en sån här. Oj, här snackar vi. Här är det 278 per 100. Ja, exakt. Oh my. 298, vad fan är det här? Men du skojar. Oh my. Och det är den. Och den är så jävla god vet du. Ja, kakor och banan och kex. Jajamän. Den här är typ 800. Hur mycket är det? 150 gram. Är det 800 kalorier i den? Det är det. Jag vet inte om vi behöver så mycket mer. Nej, det här räcker. Ska man ha något lite godis? Nej, godis inget. Nej, men skojar du med? Kolla korgen. Det här tillsammans är... Nötter, ölkorv, gifflar, donuts och Ben & Jerry. Det här dricka. Är nej. 6000 kalorier här. Ja, det är lugnt. Och sen ska vi ha mat. Ja. Vi är klara. Nu betalar vi. Jag vet inte, jag mår riktigt dåligt i slutet. Ska jag trycka 4 ölkorvar och en Ben & Jerry's? Nej, fy fan. Du. Håll den, jag måste köpa snus. 7600 kalorier la vi upp där nu. Hallå, tänk på det här. Tänk på det här. Äter vi bara det här? Äter vi bara det så har jag för fan vunnit. Då har vi stått personligt rekord. Det här eller inte eller så? Då har vi stått rekord. Det är klart vi äter det här. Inga problem alls. Vi har en liten fika på kontoret här. Okej, vi är redo. Mycket kalorier är den lilla fucken då? Det är snusen. Ja. Sex nu till. Har misstolkat hela skiten. Stoppe. Du äter 4 stockar. Hur fan fungerar det här då? Trycker på en knapp eller? Det är de du snusar. De här. Aha. Tryck upp dem va. Legitimation eller? Ja visst. Nej. Skoja. Fan det hade varit nice ju. Du ser skitgammal ut. Gör det? Ja. Rynkarna kommer nu. Ja, kolla den. Kolla den här. 114. Man går ju runt här också. Så ja. Kvitto. Nej, det är bra. Tack. Hej. Vi har redan vunnit. Hej. Jag ser någonting där. Nej. Om vi äter det här så har vi redan vunnit. Okay. Och jag och Kalle anser att det skulle inte bli något problem. Aha, okej. Okay. De tror att de är bra på det här. Nej, men det kanske de är. Men av det jag sett på YouTube och deras clips så är de inte det. Min lista är inte stor. Det här kommer gå fort. Kör så här vinerbröd. Det här. Det här är min chokladbox. Nej, vad bra den här.
Jävla hård den kändes. Samma. Brödet är otroligt viktigt. Vi vill ha ett luftigt, kritvitt bröd. Jag tänker lite så som jag och Joppe körde i Miami när vi tog bröd tillsammans med typ jordnötssmör. Men min tanke är luftigt vitt bröd med jordnötssmör och sylt. Och smälla upp det till en sån här amerikansk macka liksom. Vad fan. De har ju bara nyttigt bröd här. Vad är det med i Göteborg? Vad kom vi fram till? Vilka bröd var nice? Alltså jag tror fan det var dessa. Det var dem. Var det inte det? Jag tror det blir det här. Alltså det skiljer sig inte mycket kalorier och där. Jag vill ändå ha det luftigaste brödet. Om det är för liksom kompakt, då blir det jobbigare att äta och trycka. Det kunde liksom mosa upp brödet. Den är bra. Vi ska ha Lomanders bea. För den har så jävla mycket kalorier. Jag gillar chilibea mer än originalet. Alltså den här är så sjuk. 700 kal per 100 g. Kör vi två sådana här. Jag tror jag kom fram till att Icas egna jordnötssmör har mest kals. Men jag ser den inte här. Vad är det här då? 584, 557, 670. Oh, jävlar. Hela burken är på 350 gram. Det blir ändå 617 gånger 3,5 typ skulle jag säga. Och Skippis 605. Mindre fett den här. Vill du, vi kör Skippis. Vi kör Skippis. Sen vill vi ha en sylt. Vad kommer vi fram till där? Örnös. Örnös. Ja, och vad är den då? 203 kalorier. Fan mycket alltså. Ja men det är bra. Alltså det är egentligen bara för att det ska bli lättare och inte bli så jävla topp med jordnötssmören. Alltså min påse börjar typ bli klar. Jag tror det bara typ är en Ben & Jerry nu. Som ett, alltså last card. Ja, bulle. Ja, ja. Ben & Jerry bara. Soft baked ska vara bra. 273. Är den här god? Cookie dough. Är den här bra? Jag har det. Ja. Det är det. Vi köper den. Okej, hörni. Jag är fan klar. Ät upp allt det här du är king. Grejen är att det här. Det här är ju bara liksom godiset, lite snacks. Det stora liksom, där kalorierna finns på riktigt. Det är dit vi ska nu. Max tror jag, Burger King och där. Nu jävlar. Undrar vi vems påse som har mest kalorier? Vad vill du ha? Vill du ha Max eller BK? Jag tror typ jag vill ha båda. Ligger de nära varandra? Ja, det är ganska nära. Ingen jävla steakhouse, du vet de här dubbelburgarna. Jag blir helt sänkt på dem. Små, ja. Små tapas, cheeseburgare. Tapas. Lite pommes, bra såser och en King Fusion. Den burgaren jag har sett på BK som har 1100 kalorier. Mm. Jag tror inte jag gillar den. Bacon King. Men alltså den måste ju vara enorm. Ja, men den såg fan rätt god ut. Men du sa att den inte så god ut. Jag fick upp en annan bild på den. Det är rätt nice ut. Ja, där så. Men du vet, de så ser aldrig ut. Nej, så men ser mat är ju lite som kärlek, du vet. I början ser inte så bra ut. Här. Men sen när man väl börjar lära känna och smaka och lite så, då blir det bättre och bättre. Ja, det tror jag inte det kommer bli idag. Tvärtom, vi kommer spy till slut. Börja smaka, fan vad äckligt det lät. Jag har en till antingen eller då. Ja. Du får aldrig mer äta bröd. Eller du får aldrig mer äta kött. Så ligger du kvar här. Vad är det för fråga? Ligg kvar här. Ja, ja. Den är bra va? Nej, jag har aldrig mer äta bröd såklart. Va? Hejsan, jag vill ha 11 lökringar. Jag vill också ha en big classic baconburgare. Nej, men jag tror jag nöjer mig där. Haha, mes. Alltså, ska du inte ha mer? Ska du ha något på BK också? Alltså jag funderar på att ha en hamburgare också. Och så får jag jämföra. Se vilken du vill ha. Ja. Kör du någon dipp till lökringar eller? Ja, det har du köpt på Ica såklart. En bea ska jag sitta och... Fan vad hungrig det är. Det är helt sjukt att jag tycker att det låter så gott att doppa lökringarna i bean. det är så jävla äckligt, äckligt. Jag blir lite sugen på att dricka bea nu. Som gjorde sist. Så hungrig är man, ja. Vad var det att dricka? Alltså blandar du ut det liksom? Ja, eller? Med vatten och så. Nej. Du tar det som en shake bara. Åh, fy fan. Lukas är kungen av kalorichallenge. Men ändå så kom du upp i 2000. Nej. Va? Ja, fan jag åt väl mer än dig. Eller var det här när ni brände också? Hur är det? 3600 landade jag på, sen kräktes jag. Ja. Men det där är ju lite regler som jag, att man får spy när timmen är över, men inte under timmen. Nej, då misslyckades jag. Nej, det gjorde jag inte. Nej, du spydde efter. Ja, jag spydde. Och jag spydde ju 2 dagar efter. Här har vi påsen då. Oh fan, det luktar ju trevligt. Kolla på det här. Vill man inte bara hoppa in här. Oj, jävlar vad gott. Man vill ju bara dyka in där. Hur mycket har du där bara i den påsen då? 2000, ja det är nog. Bacon kick är fan 11.09. Men den är inte värst. Inte? Dubbelgourmet steakhouse är 1142 kalorier. Jag skulle vilja ha 8 lökringar, 8 king wings, en pommes stor, 2 honey curry, 3 cheeseburgare, en cola zero och en king fusion. En big king XL. Vilken dipp har mest kalorier, vet du det? Hot cheese dipp hade fan mycket. Hot cheese dipp kör vi en. En crispy chicken burgare. And then? Nej, det är bra så.
Gud så gott. Lukas, du gick loss, men jag antar att du och jag får dela lite på det där. Vilken jävla beställning. Det är lite brunch. Där kommer företagskortet. Åh, slut att det börjar till. Vi måste spela in med Sampe oftare. Imorgon vid lunch ska vi köra kalorikällor. Ja. Frukost. Det är varje dag är det kalorikällor. Alltså min magis. Kurrar. Den bara skriker ja, efter kalorikällor. Ja, skriker efter mat alltså. Ja, men det är kalorier. Varför blir man glad? Jag är jättepirrig. Ja, jag med. Det finns ingen konkurrent som tar den här. Ja, det är så. Nej. Sist vi var här så hade de inte den. Då sa du till dem att du blev jättebesviken. 175 kalorier. Skojar du den här lille? Okej, så. Ja, det är sjukt. Okej, boys. Nu kör vi. Jag drar igång en timer, tänker jag. En timme har vi på oss. Ja. Jag mot er. Den som äter mest, den vinner. Det ska bli väldigt... Jävla bröd! Ska du trycka den limpan? Eller vad fan är frågan? Ja, det får vi se, helt enkelt. Korv och giffla. Då startar vi... Där! Den är igång. Och så ser man Sampe, han bara... Köttar bara... Nu kör vi! Han trycker! Okej, vad börjar vi med här då? Viking Excel. Börjar med en lökring här, vet du. Börjar med en lökring, ja. Okej, vänta lite, vad var den här? Den här var ju typ 1000 kronor. Jag är så hungrig, det är... Det är så gott, va? Fan, gott. Ja. Mm. Big King X... Den här är 1020. Jag doppar ju då lökringarna i Lomanders BR. 700 kal på 100 gram. Hur fan ska vi lösa det här, Lukas? Ja, 175 kalorier i den här ostippen. Det är fan sjukt. Det är fan det. Mm. Alltså... Ja. Undrar vad det är per 100 gram. Det är ju typ som det här. Bara gottare. Ja. Mm. Känner du dig stressad nu liksom? Att du måste trycka snabbt? Ja. Det finns väl gott om tid? Ja, men man vill nog inte vara för snabb. Nej. Men inte för långsam heller. För jag frågade hur du tänkte med munkarna. Hur vi tänkte? Att det var mycket bara. Gott. Har ni kollat hur mycket kalorier det är i munk? I en sån här munk? Nej. Men det är gott. Gissa kalorierna i en sån här munk. 100. 150. Nej. Men de är ju väldigt lätta att äta liksom. Jag vet, men du blir mätt. Jag tänkte det är mer kalorier än proteinbar. Det här är ju sjukt. Mm. 800 på 150 gram. Mm. Vad var lökringarna, Kalle? Minns du det? Jag kan hålla. Snart klar med dem nu ute. Tog du den här 1000 början? Ja. Var det bra? Ja, den här gillar jag. Den brukar jag ta. Big King XL. Hur lång tid har gått nu? För nu börjar jag känna mig lite mätt. Det har gått snart 3 minuter. Okej, mina lökringar är tomma. Vet du vad? Jag blev klar typ exakt samtidigt. Mm. Dina var lite större kanske. Ja, det är ju... Du hade 11 också, du hade 8. Mm. Oj, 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 nu har vi den här. 800 kalorier i början. En 880 tror jag att jag är med. Nu ska jag göra något riktigt äckligt här. Jag behöver ju få bea i den här. Jag ska bygga här nu. Ja, men du är ju ett geni alltså. Va? Man måste använda gärna lite då. Du gör ju helt rätt. Du inte dricka den då, som jag gjorde. Inte än. Nej. Det kommer sen. Det kommer sen. Kanske. Jag kanske bara gör det godare. Ja. Lite grisigt. Fan, ska du ta bort saltkurkan? Nej. Jag gillar inte det. Du gillar det. Mm, jävla gott. Mm. Jag är snart färdig med det här. Du har typ dratt 1200 kalorier. Har du det? Ja. Jävlar. Och den här var 1020 och den här var 175. Ingen jävla stress. Vi tar lite pö om pö. Vi kommer vinna, jag tror det. Fan, du vet, han kommer inte må bra sedan. Va? Du är inte mätt? Nej, det är inte. Crispy chicken, ganska liten började. Där fick jag en chock faktiskt. Den här är inte stor alls. Den är väldigt god. Det är typ 500 kalorier. Det är bra. Jag äter lätt upp en XL och den här. Men efter det kommer jag nog vara ganska mätt. Men 458 kalorier. Kanon. Jag är så jäkla friterad, vet jag. Vi leder ju över Sampe hittills. Ja. Det tror jag. Mm. Det tror jag också att ni gör. Mm. Det är bra. Bra, Kalle. Nu kör vi. Nu börjar det. Nu börjar det. Nu börjar kännas. Nej. Efter det här, då kommer jag hoppa på riktiga racer alltså. Det där brödet och... Alltså det, alltså... Ser du den här kombon? Ja, men det är amerikanska, alltså ja. Peanut butter jelly. Ja. Är tanken att du ska trycka hela syltburken? Ja. Är det det? Ja. Det är det. Du skojar! Och dammen... Och den här. Nej, jag orkar inte. Du skojar. Hur mycket kalorier är det i den jordnöts... Ja, men det blir 605 gånger...
3,4. Bara jordnötssmöret. Ja, det är ju över 2000 alltså. Mm. Och sylten då? 203 på 100 gram. Så 203 gånger 3,8. Det är så luftigt. Ja. Alltså det är så jävla, alltså det är som att äta luft. Ja. En burgare, 11 lakringar och typ halva B-burken är nere nu. Kom ut och kolla, för nu ska vi bygga mackor här. Checka timen. Alltså vi har inte hållit på länge. Alltså 7,5 minut på. Åh herregud, jag tryck två burgare. Det är... Man äter ju för snabbt alltså. Jag tror det också. Två bra bitar, så. Har ni tänkt på det egentligen? Det är jävla konstigt jobb det här. Det är jättekonstigt jobb. Eller? Ja. Men vi ska inte sitta och klaga över det. Nej, det är absolut inte det. Det är jättetrevligt. Okej, så. Hur många toaletter har ni här? Va? Hur många toaletter har ni här? Okej, två burgare nere. Men du behöver inte stressa, Kalle. Hela ditt. Nej, jag har bara berätt. Ja, men du har börjat på 7,5 minuter. Ja, men det gör jag annars när jag äter. Jag äter så jävla fort alltså. Du gör det? När jag är så hungrig åker jag, ja, köper jag sån här mat och så går det fort alltså. Det är så jäkla gott. Nu får jag lite socker här. Jävlar. Kör vi. Fan, törst det. Mm. Var det gott, va? Ja. Det är gott ju. Mm. Och du känner fortfarande att du är riktigt hungrig, eller? Efter den började. Alltså riktigt hungrig, jag är typ ingenting. Jag är bara... Du bara är. Jag bara är liksom. Mm. Okay. Men det där är nyttigt. Du, en påse gifflar. Gissa mycket kalorier. Det är bra. Det blir jobbigt efter ett tag. Jag tror man bara faller en påse va? Vi tänkte att vi delar på en påse. Då trycker vi... Mm. En påse var typ 1000 va? Va? Ja. Oj. Men hur mår du nu då? Jag är fortfarande lite hungrig. Du är det? Ja. Jag är väldigt lite hungrig. Jag har tryckt 8 lökringar och 2 cheeseburgare. Och en dipp. Så nu börjar jag känna att jag kan nöja mig i vanliga fall liksom. Ja. Men nu känner jag också att jag är öppen för det söta. Mm. Gör jag. Alltså vi gör en amerikansk macka med liksom det där amerikanska skippy smöret också. Det är så bra. Men du är så snabb. Och du har redan käkat upp den första. Ja. Och det var som du sa, det är bara luft i det här brödet. Ja, exakt. Det är luft. Det är kalorier på luft. Jag har tryckt i mig 1828 nu. På 10 minuter. Och så är det 1100. Nej, 1828. Ja, det är bra. Jävlar. Då blir det bättre. Vad blir bättre? Ännu med jordnuss. Smöra på nu. Fy fan. Currymajo. Den var 163. En sån. Ja. 2891. Mm. Vad är du uppskattningsvis nu liksom? Typ 3000. Va? Ja, jag tror det. Alltså en halva jordnötssmörburken, nästan halva ben, 11 lökringar och den här stora burgaren på 880 kanske. Alltså. Jag tror, alltså det borde ju vara det. Ja, det borde vara det. Du är en ölkorv, hörni. Ska du ta en öl? Ja, det är gott. Jag är fortfarande sugen på mat. Kan du hjälpa mig här samtidigt med? Ja. Med dem? Det här gillar jag alltså. Fan vad gott det är. Kan man också. Luktar fis i hela rummet efter du är färdig. Jo, men vi kanske vinner. Mm. Jag ska räkna lite nu hur mycket jag har på. Nu, jag hämtar min King Fusion nu. Trött i munnen alltså. Här har vi den berömda glassen, King Fusion. Bästa glassen du kan hitta på en snabbmatskedja. Men den var inte mer än 300. Alltså du, är du ambassadör för den här glassen? Den var inte mer än 360 eller vad var det? Det är bara för den är god då, du vill ha den. Tycker jag med Ben & sen. Ja, nu hade jag faktiskt tänkt på det. Jag är rätt sugen. Tycker jag en hel. Är det 1000? Jag är på 3660. Vad... Ni då? Ni är sådana liten då va? Men vi är på 3116. Mm. Men då har vi inte, alltså då har vi ätit 5 av 8 vingar. Då har vi inte lagt in än. Ah, okay. En halv pommes, vi har inte lagt in pommesen än. Glassen som Lucas äter, den har vi inte lagt in. Ja, men då är vi ju typ samma alltså. De där är inte nice, så fort de blir lite kalla. Nej. Oj. Men det är ganska jämnt. Ja, det är väldigt jämnt. Eller? Det är det. Ja. Det är det. Vad känner du nu då i magen? Nej men alltså, nu är jag... Jag känner mig jävligt fettig i magen alltså. Det är det. Men jag ska... Alltså, jordnötssmören är riktigt bra alltså. Nej, nu kör vi till mackar. Nu ska jag bygga en galen här. Det har varit riktigt nice att få ner hela Skippy-burken i magen. Och låta den bara marinera lite där och... Det hade varit nice. Ja, det hade varit... Då hade jag mått bra. Det kommer bli en trevlig prilla efter det här kan jag säga. Kolla här, inte mycket kvar. King Wings 8 stycken va? 640 kan vi plussa på det. Nice. Måste säga det bara att den här sylten var väldigt trevlig. Väldigt god. Okej, nu jävlar kör vi. En tredje sån här macka alltså. Det här är... Jag är fortfarande lite hungrig, du vet. Nej. Jo. Hungrig? Lite. Men nu har jag lite magknip. Okej. För jag slängde i mig pommesen. Jag äter för fort.
Det är våran taktik. Kalle han tjatar på som fan. Jag ligger och myser lite. Sen kommer jag och kör slutklämmen. Ja. Och så sen springer jag och kräks. Jag ska göra ölkor. Ja, det är det dummaste. Jag gör så här nu, Kalle. Jag häller upp alla nötter. Och då ska du veta. Det här är 800 kalorier. Ja, lite mer. Det är sjukt bra. Ja, men fattar du vad mätt man blir på det här? Men det här löser vi. Du. Så. Ja. Ska jag testa den? Mm. Jag bet mig i hjärtan. Jaha. Trodde tanden åkte ut. De är väldigt goda. Jag måste bara tänka lite nu. Det är mycket att tänka på det här. Alltså kör jag en macka till, då har ju... Alltså det är typ en tredjedel kvar av Jonas smöret. Fan imponerad. Men det... Att du trycker en hel jävla limpa av Jonas smör alltså. Efter 11 lökringar om man börjar. Ja. Mm. Oj, helvete Sampe. Mm. Ja, nej, jag får lägga av. Men... Och en halv Lomanders också. Får man gå på toaletten? Man får gå på toaletten. Men man får inte kräkas. Man får inte kräkas. Nej. Det är en regel. Alltså, inte för att jag hade tänkt medvetet kräkas. Men, nej. Det kanske råkar bli så riktigt. Ja, okay. Men man får gå och göra nummer 2 om man måste. Ja, ja, absolut. Grejen är att alltså, jag har inte så mycket mer att arbeta med. Det är det som är problemet. Du kan få 4 donuts om du vill. Hej. Plussa på nu. Vad? Glassen. Fan vad det är då. Bra. Det är en King Fusion. Det måste vara 400 i alla fall. Vad hur mycket tror du att det är? 380 kanske. Sluta. King Fusion heter den va? Ja. 351. Det var inte bra. Nej, men jag plussar på det. Vi är på 4107 nu. Okej. Okay. Det är ganska jämnt. Det är det faktiskt. Ska du göra nu? Jag vet inte. Wienerbröd. Jag vet socker då. Det är jävligt gott. Fan, det är inget på bordet just nu som jag är riktigt sugen på, Kalle. Ölkorv? Nej, för fan. Jag skulle kunna äta en till ölkorv. Ska jag göra det? Vad är det? 100-200 kalorier? 225. 50 gram. 225. Ja. Jag gör det, Lukas. Jag tror att det kan vara... En sån här liten korv kan vara det som gör att vi vinner. Åh, det är så dåligt alltså. Kan du inte äta mer? Ja, men nu... Nej. Nu måste jag vänta lite. Men ta, vi sitter och äter de här nötterna. Jag tar 3 skedar. Ta, eller något sånt. Ta en sked och så skickar du in henne när du kan. Nej. Oh. Det jag känner med nötterna är att det blir så torrt i munnen. Mm. Ja. Jag har käkat så här en gång i en kalorivideo. Det var... Jag ångrar det. Du gjorde det. Mm. Det gjorde jag. Fan, du har ätit 3 skedar i onödan ju. Nej. Nej. Det ser inte ut att vara bra, Lukas. Ja, men nu vet jag. Nu känner jag att det är... Det är färdigt. Nej. Fan, det är inte bra alltså. Är du körd nu? Ta en ölkorv. Ja, men jag vet att jag kommer spy sen. Ta en ölkorv. Nej, men jag vill inte ha en jävla ölkorv. Det är sämsta köpet, Kalle. Jag vill inte ha det. 2 ölkorv är 450 kalorier. Fan vad dålig jag är på att äta. Kör vi den här då. Oj, det ser fint ut. Det här ser fint ut. Och jag känner typ att det är socker jag kvar. Fyll ut med. Men nu kör vi. Och det var lite smält också, det är nice. Men jag förstår inte, jag mår så dåligt nu. Men du sa för 5 minuter sedan att du var liksom ingenting. Nej, men det var smalt te, typ. Vad var det som smalt till då? Jag vet inte, jag bara vände sig du så. Du är inte stor i maten. Jo, har ni sett där? Vet ni vem det är? Min morfar. Ja. Du är sjukt, det är lika... Du som här. Ja. Nej, jag är sjukt. Han var skådis på... Draman. Nu är du så som du. Ja. Jaha, det gör det fan. Kolla det här till vänster. Han hade ju huvudrollen i Pelle Kanin. Pelle Kanin. Något stämmer inte. Fan skulle jag trycka tavlor på det för? Nej. Det var ju ingen succé. Oj, oj, så. Lägga till 225 till. 4332. Alltså mitt mål var ju 8000 kalorier då, på en timme. Det kommer ju aldrig hända, märker jag direkt. Jävlar, du har för fan ätit 8000. Du, vi är på 4 och 3. Nej, jag har inte gjort det, var mitt mål. Jaha. Ja, du ligger på typ 5800 nu säkert. Nej, tror jag inte. Vad ligger du på? Ja, men 5000 typ. Ligger vi så mycket efter? Jag är som en idiot. Ja, men du har varit bra. Du har varit bra. Ja, men det borde ju räcka. När vi är 2, att båda är bra. Vi satt i bilen för bara en halvtimme sedan. Nu är man så jäkla hungrig alltså. Ja, oh, nej men det är man. Min mage är kurrad sönder. Oh. Varför blir man glad? Jag är jättepirrig. Ja, jag med. Åh, oh, vi bara äta, vad gott vi bara äta. Men nu är det ingenting här ser gott ut. Nej. Det här? Ingenting.
Ja, en snus, ja, det här var gott. Men, var det lite munkar då? Gifflar? Men det ger ju för fan ingenting. Det är det som är problemet. Jo, de ger ju. Om vi delar på den påsen så har vi ätit 1000 till. Jag kör här också. Jag kör här. Du måste ju kämpa i alla fall. 7 var då? Ja, det är 7 var. Det, det här löser vi ju. Kanske är dubbel. Är 7 gifflar 500 kalorier? Ja, nej. Jo, let's go! Jag äter 3 nu. Har du? Nej. Bra. Vad är klockan? 25 minuter kvar. 25? Jävlar vad jag kommer baja sen. Jag känner att magen börjar komma igång. Kalle, Kalle. Vi är en sampe. Kolla här. Nej, nej, nej. Jag vill inte ha en sån här. Du tycker ge den i GIF. Du löser. Alltså. Man är helt i muvet. Jag kan inte leka med maten. Då kan jag inte äta det. Ja, du kan inte? Nej. Om man... inte leka. Alltså, hur går det med glassen där? Oh, du tänker att du får det halva, va? Ja. Oh. Jag tror det. Det blir nog bara halva glassen. Jag tror inte det blir så mycket mer sen. Kolla båda vinerbröden är borta. Okej, nu måste jag räkna ut det där. Har du förlorat någon? Ja. Min polare Adam. Ja, han åt 8000, typ 8800 någon gång. På en timme? Ja. Alltså det var sjukt. Jag tror han käkade 2 Ben & Jerry's, 2 baconpaket. Nej, det var helt sjukt. Nej, just det. Han åt en hel Nutella också. Det är helt sjukt. Finns på YouTube. Fan. Men vadå? Du har ju bara ätit en giffel. Nej, men. Ge dig för fan, det är ju inte hälsosamt det här. Men han har gömt, han sa att han hade ätit 3, han hade ätit 1. Oh. 1, 2, 3, 6. Nej, jag! Det var ju 7 var och han har 6 kvar, jag har 4 kvar. Det känns som att jag kommer kräkas. Ja, det är så. Denna gången också, ja. Och den här gången var det inte mycket som krävdes kan jag säga. Men jag vet inte vad som hände. Det vill ju upp liksom. Jag känner ju det. Kroppen säger ju liksom. Nu är det då. Kroppen säger allt. Vet du vad? Det du har käkat nu, det är för mycket. Vi måste upp med det. Nej. Fan vad du skräms. Men sjuka, du hade typ vunnit om Jonas var med oss också. Vi är inte klara där nu. Kalle, förlåt Kalle. Det var riktigt dåligt alltså. Det är min sämsta hittills. Då har jag tryckt här nu i onödan. Ja, det har du gjort. Du är kört. Nej, nej, du får ju börja göra som Sampe, du får ju trycka de här bröden med sylt och götta nu. Okej, okay, jag har ätit 5112. Okej, okay, jag ska plussa på gifflarna här nu. Ja, men vadå, de har ni inte ätit upp? Nej, men jag har ätit, hur många var det? 14 från början, va? 6 stycken totalt. Mm. Så då får jag ju ta... Nej, men vadå, jag åt ju för fan 3, Kalle. Va? Hur många har du tryckt i dig? Lovar du det? Ja. Fast vadå, det var ju 7 var från början. Hur många var det då? Det låg ju 6 på din tallrik när du gick. Nej. Jag har ätit 3 stycken, då har du räknat fel. Tror jag ljuger att jag ätit 3. 6 stycken har jag ätit. Ja. Har du ätit 3? Ja, men då är du med i påsen. Lår du ätit 3? Ja. Nej, jag tror det kan vara jämnt där alltså. Helt ärligt. Hur många gifflar är det i en påse? Men Lukas, det stämmer ju inte. Cirka 13 stycken. Ja, men, jag lovar, du, det är ju du som inte ätit 6 då. Jo. Varför skulle jag ljuga om jag ätit 3 gifflar? Jag räknar ju dem. Ni får kolla i materialet. Ja, kolla materialet så kommer ni se. Jag har sockerkick. Klipp till nu, mina 3 gifflar, så ser ni. Det här löser vi. Kanske är du och vår. Jag ser nu. Har du? Bra. Vad är klockan? Har du förlorat på någon? Ja, han åt 8000 till 889 någon gång. En timme? Ja. Alltså, jag tror att han käkar 2. Men vadå? Du har ju bara ätit en giffel. Nej, men ge dig för fan. Det är ju inte hälsosamt det här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken ligger här. Jag har ätit 3. Ja, men då har jag ätit 2 i så fall. Det har jag inte. Jo. Nej, det har du. Du ljuger, va? Nej, jag gör ju inte det. Jag har ätit 3 gifflar. Nej, hur fan nej. Kan det bli så fel? Men du sa ju på det, Lukas. Jag har ätit 5 stycken nu. Eller vad du sa? Nej. 3. Nej, jag sa 3 och så sa jag, ska jag bara, ätit 2 och så tog jag min 3. Vet du vad? Jag ska inte lägga mig där. Det är ni liksom. Jag har tryckt 3 gifflar, vad fan? Jag tror vi har ätit hälften då. Där ligger vi, 4892. Vad var du på? 5112. 5112, men... Har du räknat med glassen då? Nej, det har du. Nej, du har inte det. Du har inte räknat glassen. Jag kommer kräkas alldeles strax. men Lukas, om vi bara äter... Ja, men, Kalle. För helvete, jag säger ju att jag kommer kräkas. Jag känner ju nej, det. Nej, du ser för... Ja, men sluta!
Jag har inte jag gjort det här tillräckligt många gånger och vet hur jag känner när jag ska spy. Om du och jag tar varsin med, då har ju varsin Ben & Jerry. Och så äter du din halva och jag min halva. Slut! Ja, ja, men då kommer det kräkas snabbare. Du kan ju trycka, jag kan inte det. Ja, men jag är på typ 5-7 med det här. Med glassen. Med halva glassen, vilket är att, ja. Okej, så om jag äter hela min glass, då är jag uppe på 5-9. Fattar ni, ni hade kunnat bli mattelärare om vi inte hade gjort det här. Lukas, så jävla slöseri. Kan du äta lite av glassen? Va? Nej, nej, Kalle, nej, jag kan inte. Ni kör. Alla kommer skriva i kommentarerna nu, fan vad dåligt Lukas äter. Och ja, jag gör det. Sån är jag. Fan. Men du har ätit 2 cheeseburgare och nu mår du bra. Bra. Men då, jag får inte spy innan de är slut då. Nej. Okej. Okay. Vad spyr efter det? Ja. Ja, men då... Nej, nej, pratat om det. Nu har du äta massa nu och så spyr. Nej, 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 prat. Jävla tur han fixar avloppet alltså. 2 cheese. En halv pommes. Men, nej, jag menar inte att det är dåligt. Du vet inte för löje. 2 cheese. Nej. Du, bara, du är så jävla dålig. Jag vill få helhetsbilden. Det är ganska mycket. Jag menar att det är ganska mycket. Men jag vet att du och jag lätt kan lösa den här glassen. Kalle, varje gång du säger något med mat, speciellt när du visar din äckliga ölkorv, då blir alltså, det vänder sig i magen på mig alltså. Jag är bara dum nu, jag är redan förlorad. Du behöver ju sänka hela. Det finns inte en chans. Är det så? Mm. Men det var god. Det var sjukt god, jag hade ätit det där. Vad var det vi sa innan, Kalle? När vi var på Ica så hade vi upp allt. Glassen, nötterna, ja. Hela skiten. Bara, men där sänker vi. Äter vi bara det så har vi för fan vunnit. Då har vi stått personligt rekord. Det här är inte hela så. Då har vi stått rekord. Halva glassen ska jag lösa i alla fall. Bara för prestige. Ja, men det är bra. Det här är mer än halva i ner, eller hur? Det ska jag säga, absolut. Och ställa mig på att bara massera magen lite. Fan, vad är bäst att göra nu? Ska man ut på en löprunda typ? Eller bara springa av sig skiten? Springa. Hur mycket är det kvar av den limpan du käkar, Sampen? Halva. Ska du inte äta upp den då? Varför ska jag det för? Men du är ju hungrig. Jag är hungrig. Nej. Då ligger vi på 5092 utan glassen. Utan glassen? Kom igen! Ja, men du kommer aldrig lösa det. Men vänta lite här nu, vad ligger du på, Sampe? 5922. Trycker du glassen, då har vi fan vunnit. Kalle, kom igen. På 6 minuter. Ska jag göra det? Ja. Ska jag göra det? Jag kommer strymma då. Ja, men Kalle, du är ju fan kung om du gör det. Alltså så här, jag har lite glasskor också. Märker jag att han håller på att vinna här nu, då kommer jag springa till min barriär och dricka upp den. Fan, jag kommer fucka det. Tänk om du äter upp den glassen nu och så spyr jag precis när 59... Nej, jag kan inte prata om det. Jag har ju ett S i rockarna, så att säga. Ja, nu är vi uppe i 5620. Det är nära. Det är som till ölkorv. Är du på den nu? Ja. Om det är ölkorven då? Nej, med ölkorven. Men du kommer ändå inte klara det. Vad är tiden? 2.50. Nej, ingen idé. Jag kommer inte bli. Jag tänkte att jag skulle trycka den ölkorven och sen glassen, men då kan du bara äta lite mer. Ja, nej alltså. Kalle, kan du inte göra det? Hade vi en i klassen som kunde. En tjej som körde ner en hel jävla bratwurst i halsen. Så svalde den ner så. Kan du inte göra det med den korven? Fy fan. Vad jag hör. Jag spottade ut den. Det var ju det som partytryck på våran hållning. Nej. Jo, vi blev jävligt imponerade. Alltså. Jag tror vi pausar. Ja. Eller pausar. Det är 2 minuter kvar. Har vi suttit och tryckt i en timme? Det går ganska fort. 5645 landar vi på. Och jag landade på 5922. Alltså Lukas, det är ju fan under all kritik. Alltså. Nej, fast det är imponerande. Alltså. Det är imponerande. Fan, vad är Lars? Bra kämpat. Bra kämpat. Bra kämpat. Då tar vi. Jag kan komma till det. Bra jobbat. Jag tycker ändå du är bra i form, Lukas. Hur går det fan? Nej, men det går bra. Spyr han? Ja. Nej! På riktigt? Jag tror det. Han spyr igen. Ja. Ja, men nu är det, nu får han ju spyr. 2 cheeseburgare och en glass. Nej, men det... Är det någon som är då? Spyr du? Ja. Nej. Du gjorde det? Börjar gråta. Alltså det är helt sjukt, Kalle. Det är alltså 3... 2 cheese och en glass. Jag har gjort... Nej, men det är ju något fel. Det var klara. Lukas, hur mycket käkar du? Jag käkade 2207.
kalorier. 2207. Jag går min smärtgräns och jag kräks. Kalle käkade 3438, vilket blir en total på 5645. Så han har ju ätit 1200 kalorier mer än mig. Det är alltså en stor jävla dubbel, ja, den början du käkar av. Viking XL, ja, den var ju 1000. Hade du skippat den så hade du varit lite bättre än mig ändå. Ja, Kalle, du gjorde jävla bra. Lukas, du... Jag behöver jobba lite på det. Ja, nej men det... Det var det. Det var det. Känner du att du vill bli bättre på det? Så jag är ju inte jättestolt över... Det var kul. Jag vet inte om vi är om det här. Jag tror inte det. Om inte du känner, Lukas, att 3 år senare bara, helvete vad bra jag på att äta nu. Nu jävlar vi, jag kör igen. En rematch. Ja. En rematch liksom. Ja, men du är med. Ja. Ja, annars får jag säga tack och hej. Jävligt kul att ni vill göra det här. Ja, kul att få vara med. Ja. Ja. Tack så jättemycket. Ja. Nu ska vi dega. Ja. Hej då. Hej då. Ha det bra.